Nyström, Karlström emellan. Anton Cederholm. Ja, det är en styrning i mål! Fredrik Karlström! JVM-forwarden är framme och öppnar målskyttet här för AIK som hittar ledningsmålet här i Malmö stadion. Sandberg, Jonathan Andersson, Christian Sandberg. Ja, vilken passning! Antorp 2-0. Vilken underbar passning av Christian Sandberg. Ja, det blir ju enormt jubel naturligtvis. Mikael Lindqvist kanske gladast av alla här. Ja, här kommer pucken in och Kråsälj. Vilken räddning. Han hinner ta hand om returen också. Ja, det går snabbt där, men han hann med. Johan Björk. Och så är Panten ut efter reducering. Nu går pucken i mål. Vemmenborn med reduceringen. Ja, det var så väldigt nära nyligen och Panten har kontakt. Jonathan Andersson, Kim Johansson här som sköljer över Bratt. Panten kaptenen upp på backplats. Vinlet i mål! Panten är tillbaka och det är två lika nu. Efter två raka Panten-mål. Lukas Haudum, ja, emellan är Lindqvist. Det är en 3-mot-2-situation. Olsson Trikulja, Sandberg! Här är Lindqvist som är mål! Mikael Lindqvist och 3-2 för AIK. Ja, då är man återigen i ledningen. Och Mikael Lindqvist som gjorde två mål mot Timrå i den första matchen. Och Almtorp, fåtalet sekunder kvar. Björk, ja, han är kall här på blå linjen. Björk får igenom skottet, men AIK kommer att vinna. Andra raka segern här i slutspelserien. Kasper Kråsälj tackar AIK-fansen för stödet här i Malmö stadion.